Det första vi ska göra är att få ni mört det här aliensen. Då går vi först tillbaka till design. Så lägger vi till en komponent som heter en timer. Och det är den nästa här, timer, och den drar du bara över och slapp in där. Och den kan vi kalla för animation timer. Så. En timer. Den ska brukas. Den kan brukas på många olika måter, men vi ska först gå in i events här, och så tar vi en canvas loads. Så när den här canvasen blir loadad så ska vi ställa in animation timern så att den får de egenskaperna som vi tränger. Det första vi tränger från animation timer, set interval milliseconds. Så att vi 150. Och så på animation timer. Set loops to true. Och så animation timer. In animation timer call start. Och det de här tre kommandon gör är först sätta en timer till var 150 millisekund. Det är 1,5 tidels sekund. Så det det här sätter igång en kan du se serie med kommandor som fyrer av animation timer. Och det här att den loopsen blir satt i true, det betyder att den gentar sig och gentar sig varje gång det går 150 millisekund. Så ska vi lage själva eventen. Alltså det som sker när den där animation timer fires, när den sätts igång. Så ska vi gå in i hver av de alien-typerne, och så ska vi förändra bildet. Gå på lux, så next image 4. Så väljer du alien 1, 2 och 3. Duplicerar den. Nu har vi visst inte satt rätt namn på, men det kan vi ordna. Gå in i design. Vi ska trycka avbryt när det där kommer upp. Aha. Så den heter Sprit 1. Det ska den inte heta, den ska heta Alien 3. Sånt. Så hvis du nu live tester det her, så skal den begynne å røre på seg. Det ser ut som den ble helt borte. Det var veldig rart. En del. Ser at de står og vinker der oppe. Så da er animasjonen grei. Gå videre i neste video.